Ja, det här är en av mina passioner. Putsa, smörja in och allting sånt där. Så att jag är extra glad att Oskar är här. Jag är alltid glad att du är här. Men idag är det liksom mitt kärnämne, så att säga. Visst är det härligt? Ja. Somliga går med smutsiga skor. Säg vad beror det på, för att travestera en gamla Älvkvarnsklassiker. Ja, precis. Och du kan säga precis vad det beror på. Det beror på att Sverige är ett riktigt skitland så här års vädermässigt. Så, ja, så fort du går utanför dörren så blir skorna smutsiga. Ja. Så därför ska vi ägna de kommande minuterna till att vårda våra skor på absolut bästa sätt så att de ser riktigt bra ut och så att de håller längre. Ja. Dessutom ska vi kika på de 5 skomodeller som alla män bör känna till. Ja. Men innan vi går loss på de här lädergodsakerna så har jag varit ute på stan och låtit några låtit några riktigt sköna lirare visa framfötterna och dessutom tagit reda på, är det så som det sägs att tjejerna alltid lägger märke till killarnas skor? Ska vi ta och kika? Det tycker jag. Men det är inte så bra, men det bara betyder att jag kan köpa mer. Köpa fler? Nej, ofta. Ja. Så det använder du som en ursäkt. När skorna blir lite skitiga, då är det dags att köpa nya. Ja, precis. Jag använder skokräm och vax. Och vax också? För, ja, absolut. För att de ska tåla lite väta och få lite schysst glans. Köpa bra skor, det är en sak. Men sen att kunna vårda dem och umgås med dem och ha en bra relation till sina skor som man älskar är också väldigt viktigt. Mina skoblock är utformade precis som mina fötter. Jaha, ja. Ja. Och det är specialgjorda för dig då, eller? Naturligtvis, ja. med tår och liktornar och allt. Åh, jösses, vad avancerat. Gå efter egentligen kvalitet först. Spänner jag heller lite mer på fina skor som håller längre. Ja, det där ser fint ut. En neutral. Neutral, ja. Så det skipper du att ha en massa krämer med olika färger. Ja, utan den här sköter sko på rätt sätt och du får glans. Jag lägger inte ner några pengar på så här fancyga sprayer och sånt, för det tycker jag är lite miljövidrigt. Ja. Jag använder mina skor tills de går sönder och sen så köper jag ett par nya. Du kan inte tänka dig att putsa din mans skor sådär? Aldrig i livet. Nej, det får jag själv. Ja, det är bra. Det gör han också, väldigt ofta. Mer än vad jag gör. Och hur ofta putsar du dojorna sen? Det beror på hur ofta min hustru gör det. Ja, okej. Okay. Hon sköter du åt dig? Ja, absolut. Smidigt. Absolut. Jag är gift sedan länge så att det här är vår skovård är någonting som håller ihop vårt äktenskap, kan jag säga. Vilket bra tips. Ja. Man kan läsa ju ganska mycket av ens personlighet faktiskt, hur man liksom sliter på sina skor. Om man är introvert eller extrovert, liksom hur man går. För att när man går utom med fötterna så är man liksom lite mer extroverta typen. Om man går inom så är man introvert. Kör ju nylonstrumpa på toppen. Ah, det är ja. Hemliga tipset. Ja, ah, ja, ja. Du snor tjejens där då, eller? Exakt. Eller du kanske kör lite helgeutstyrslar. Du har din egen. Nej. Det kan jag inte berätta här. Nej, just det. Och nu ska du jaga lite grann, eller? Ja, jag har haft lite krångel med min eldstudsare som ska fixas till. Fixas och det får till, inte frugan fixa. Nej. Jaktsäsongen är över på den punkten. Så här ska jag börja göra också. Det är härligt när man liksom, ja. Men du, Oskar, det var ju så, jag vet inte hur, om ditt förhållande hålls ihop av skovård. Nej, det är inte att säga att jag, tjejen är inte så sugen på att putsa mina skor. Det får jag göra själv faktiskt. Ja, det är okej. Okay. Men du, här har vi en uppsjö olika skotyper som du tycker att man bör känna till. Exakt. 5 skotyper som man gärna får äga för den som har intresse och pengarna, men i alla fall känna till, tycker jag, helt klart. Och vi börjar väl, hugger väl in direkt tycker här. Jag. Och då har vi här den mest formella skotypen som är Oxfordskon, som kännetecknas av den här slutna snörningen på det här sättet. Och den lämpar sig alldeles utmärkt på formella tillställningar som bröllop och så vidare. Mm. Som en lite mindre formell variant som heter då derbyskon, som har en öppen snörning och kom till just för att många tyckte det var svårt att få i fötterna. Ja. Folk med lite större vrister och så vidare. Så då gjorde man en sko som var lättare att komma i. Det är derbyskon. Okay. Så när vi monkstrappen, i det här fallet då en double monkstrap, som är i formalitetsgrad brukar anses någonstans mitt emellan de här två. Ja. Och den kom till att munkar, namn där av namnet, monkstrap, hade den på sig när de jobbade. De hade sandaler innan och så gick de över till den här som påminner lite grann om en sandalknäppning som de hade då tidigare. Och sen går vi vidare med brogskon, som då kommer faktiskt från fornordiskans brock, som betyder då skoläder eller skor på fornordiska. Vikingarna tog med sig den över till England, precis. Vikingarna tog med sig den över till England, det togs upp i keltiskan och sedan mera in i det engelska språket. Ja. Och det här mönstret kommer ifrån de irländska bönderna som perforerade sina skor för att fukten skulle tränga ut snabbare. Okay. Idag är det bara dekorativt, ja, men brogue-mönster är alltså det här prickiga mönstret som kan vara i varierande omfattning. Ja. På vissa skor mycket mer, på vissa skor mycket mindre. Ja.
Och sen avslutningsvis då så har vi Chelsea-boten. Ja, fantastiska. Fick sitt namn från staden Chelsea i England och fick hype verkligen på 60-talet ja. Med Beatles när de hade på sig. Ja. Nu skulle alla det här. Kännetecknet var den här resåren på sidan här. Ja. Halvhöga stövlar utan snörning. Det snyggaste som nästan finns det är när man har ett par korta byxor till sådana. Det tycker jag. Tajta gärna ja, byxor också. Precis. Tycker jag som verkligen framhäver för ja. Skorna och poppar den. Det tycker ja. Jag just. Ja, fantastiskt. Glöm aldrig det här när jag har sett. Men du, skovård ja. Då, Oskar. Ja. Det ska man inte heller glömma. Det älskar jag. Alltså, jag älskar att smörja in och putsa och feja. Fixa. Det är lite terapeutiskt. Ja, men det är det ja. Faktiskt. Sen så har jag nog kanske aldrig lyckats få en så blank yta som du har där. Vad är hemligheten? Ja, jag tog fram mina gamla trotjänare här och tycker jag fick upp fall lite skillnad på de två. Och man gör helt enkelt så att man tar en appliceringsborste. Man behöver några saker. Ett ja. Putsborste, en appliceringsborste, en skokräm, en putsduk. Går bra med en sönderriven t-shirt eller ett ja. Sönderrivet lakan, vad man nu vill. Och sen så en skokräm. I det här fallet har jag valt en neutral till bruna skor. Mm. Jag tycker att det är schysst för det får fram den och de skiftningarna som de får med tiden. Mm. Tar du en brun skokräm så döljer du det och spacklar du igen det lite grann. Svarta skor kan jag tycka svart skokräm. Ja. Men bruna skor kör gärna neutral skokräm. Ja, ja. Man tar helt enkelt en appliceringsborste, tar lite skokräm. Vi ska som sagt inte spackla det här nu. Och sen så applicerar man lite grann ett tunt lager över hela skon. Tunt och jämnt lager. Jag tar med min sko för det behövs det också kan jag säga. Ja, jag får göra dem sen. Se till att du får den här shinen ja, precis. På. Och sen var noga med att komma åt här emellan där sulan går in i ovanlädret. Ja. För där smyger det sig in fukt annars så att vi hjälper till där och absorberar den. Ja. Och sen så låter man det här, man tar en borste. Så drar man över några stora drag bara så här så att man blir av med överbliven skokräm. Ja. Och sen så låter man det stå och torka i en 10 minuter ungefär. Det är lämpligt. Och sen så kan man då ta sin polerborste igen som ska vara läder i ett naturmaterial. Så allting du jobbar med ska vara naturmaterial också. Inga silikoner nej, i krämen utan det ska vara riktiga vaxer. Ja. Och det här ska gärna vara hästtagel. Okay. Och sen så kan man då borsta upp den här till en bra glans som... Är det här det lux du kör nu eller det är liksom en normal variant? Det skulle jag säga är det minsta. Ja. Sen finns det vissa som vill ha en lotion emellan, en leather balm. Ja. Som läderbalsam som gör att fuktar in skorna. Men jag tycker man kommer ganska långt med bara en bra, en riktigt ja. Bra skovax. Var det den här eller? Ja, precis. Appliceringsborsten där. Och sen så då om man då vill ta ett steg så man får skorna som ser ut så här. För det ja. Vill man ju förstås. Ja, det vill man. Jag fattar inte hur du har fått det. Det har jag aldrig varit i närheten av kan jag säga. Och då är vaxhemligheten som vi har här borta. Och då tar man lite vatten i locket och sen doppar man så man tar en, nu ska det här torka då så vi kommer inte få den effekten på så här kort. Nej. Men då tar man bara en fingertopp så här, duttar en droppe vatten på det partiet som man vill jobba med. Sen tar man en bomullstrasa som sagt, tycker två fingrar är ganska lagom. Och så doppar man lite grann i vaxet, lite grann bara, behövs inte mer än så här nej. På den. Och sen så tar man också med små cirkelrörelser, polerar man snyggt. Upp skon på det här sättet. Snyggt. Och så gör man det, så låter man det torka över hela skon. Börja med bara vax över hela skon, ja. Utan vatten. Sen låter du torka 20 minuter eller lite mer, gör ingenting. Och sen går du på framförallt tåhätta och bakkappa då med lite vattendroppe och lite vax. Och så okay. lägger du lager på lager på lager. Du kan hålla på en hel kväll med ja, jag ser märker det. Jag har bara börjat här. Men Oskars putsskola hittar ni på Facebook, på Facebook-sida och på TV4 Play. Ett yes. nöje att ha med dig igen, mister. Alltid kul. Ja, sköt om dig. Tack, jag ska ta ja. Om dina skor nu. Ja, tack snälla. Jag ska...